Ja, Peter Samuelsson, först till att börja med att berätta om ditt fantastiska 2-0-mål. Ja, det är väl lite kalabalik i straffområdet och plötsligt kom bollen och smällde lite med vänster. Så det var riktigt skönt att få 2-0 innan halvtid där, så det var riktigt bra. Vad är dina känslor så här direkt efter 2-1-segern? Nej, vi tar ju riktig revansch på de två förlusterna vi har när vi gör en kämpainsats gör vi då. Det är det laget som vinner då. Vi krigar tillsammans och allting. Sen kanske spel kan vara bättre, men det jobbet vi lägger ner i laget idag, det är fantastiskt bra. Hur mycket stärker det här självförtroendet inför fortsättningen? Nu väntar Västerås hemma. Otroligt bra, mycket. För det här är ju en av de svåraste bortamatcherna. Vi tar seger där och nu hockar vi på i toppen som där vi vill vara. Så det är riktigt skönt. Hur var stödet ifrån tillresta supportarna? Det är kul att de är här, men om jag ska vara helt ärlig så hörde jag dem inte. Det, tyvärr så var de överröstade av de andra, men det är skönt att de är här och stöttar oss. Det, vi vet att de finns där och det värmer hjärtat. Om du får välja tre ord att avsluta den här intervjun med, vilka väljer du då? Underbart, skönt. Kalas.